Här sitter jag på toaletten. Nej, jag vet inte. Men alltså, jag fattar inte riktigt IKEA. Och så skulle vi köpa en sån här toalett. Sån då. Hur har de tänkt? Va? Upp under här. Då ska man rengöra här. Då har man gjort det rätt. Då. Va? Ska man gå med tops där då? Eller vad är det meningen? Nej, jag fattar. Då sätter man sig med rumpan. Ja. Och så kissar man ner så. Så skvätter du upp där. Och så får man gå där och torka så här med tandborste då eller någonting. Och inte nog med det. För här då slutar liksom hålet. Så rumpan kommer så här. Så ska man torka sig så måste man liksom ta upp rumpan i vädret. Och sen sätta sig igen. Skitjobbigt. Och om det är någon som är hungrig och ska bajsa. Och ha så stor rumpa. Han har så stor jätterumpa. Och du med din jättelilla rumpa, du kanske trillar ner. Alltså, jag ger tummen ner till denna. Och nu återkommer vi snart tummen upp. Förlåt, Anna. Det bästa med IKEA, det är att man kan ta så många koppar kaffe man vill. Och så kan man till och med ta... Hur många glassar?